Han var mycket starkare och sen hade jag spelat mot en kille igår, Mikael Stig. Och då var jag trött i benen, det var en hård match. Fötterna, hur känns det idag? Jag har ont idag. Det är svårt med det här golvet. Ja. Hur gammal är du? 14 år. Hur länge har du spelat tennis? 5 år. Spelar du mycket? Ja, 9 timmar i veckan. Och i övrigt? Ishockey spelar jag också. Hur mycket då? De dagar jag är ledig. Kommer du att satsa på tennisen? Ja. Vad siktar du på? Ja, Davis Cup.